och välkomna till Biostock Studio på Medicon Village i Lund. Med oss idag har vi Per Norlén från Taginta som utvecklar antikroppsbaserade cancerterapier. Välkommen Per. Tack så mycket. Skulle du först kunna berätta om Tagintas funktionsblockerande antikroppar och er kandidat TAG10 inom det här området? Ja, TAG10 är som du säger en funktionsblockerande antikropp. Så den binder till en cellytreceptor som kallas integrin alfa 10 beta 1. Och hindrar att cancercellerna fäster till omgivningen. Det gör att de har svårare att växa och svårare att sprida sig i kroppen. Så både tillväxt och metastasering hindras. När produkten utvecklas i första hand för trippelnegativ bröstcancer men även för glioblastom. Och den är på väg nu i preklinisk utveckling för kommande kliniska studier. Och hur stor är marknaden för trippelnegativ bröstcancer? Trippelnegativ bröstcancer då, det är alltså bröstcancer som inte kan behandlas med vanliga terapier och som då har väldigt dålig prognos. Det är cirka 300 000 patienter om året som får diagnosen och marknadsstorleken är i storleksordningen 2 miljarder dollar om året. Sen ska vi då säga att target finns i uttryck på fler indikationer, så även som sagt glioblastom, melanom, osteosarkom, även pankreascancer är möjliga behandlingar. Och ni planerar ju att välja ut er första ADC-kandidat inom det här året. Vad kan du säga om en sådan toxinbeväpnad antikropp? Ja, nej, men det stämmer. Och ADC-området är alltså antikroppar som har beväpnats med extremt potenta toxin som då är till för att döda de celler antikroppen binder till. Vi har vår första kandidat, den är färdigutvecklad och vi är nu i finala tester och vi kommer att välja kandidat här inom ett par veckor. Och sen kommer den också gå in i preklinisk utveckling. Så de här två produkterna vi har i pipeline kommer i princip utvecklas parallellt initialt. Och sen kommer vi prioritera förmodligen en längs vägen för fortsatt klinisk utveckling. Och nu börjar ju avknoppningen från Centela närma sig. Vad behöver man veta som aktieägare i Centela i det här läget? Ja, det stämmer. Vi planerar att knoppas av från Centela och det kommer göras enligt en lex Asea och det har ju skattetekniska skäl att alla som äger aktier i Centela kommer då få en aktie motsvarande i Taginta. Det beslut som tagits av Centela är att det ska göras inom nästa årsstämma och då, det vill säga i början av maj senast och sen ska man kommer bolaget då att föras till börsen och det är First North Growth Market som är målet för oss. Och vad kommer vara ert huvudfokus nu det närmaste året? Ja, det är ju naturligtvis för att utveckla vår pipeline. Att ta våra produkter och bygga datapaket för både effekt och säkerhet. Och att föra in den i preklinisk utveckling så att vi kan föra in den i kliniska studier och patienter mot slutet av 2024. Och sen är ju förstås syftet att bygga ett datapaket som attraherar en partner. Vi vill hitta en partner i preklinisk fas så att vi kan accelerera utvecklingen och driva den snabbare genom klinisk fas och mot patienter. Spännande och tack för att du var med oss här idag Per. Ja, tack så mycket.